Aj. Okej. Filma för tunnelbana. Okej. Kan man inte jag. Inte jag. Åka, vet du. Det blir bra. Det blir ett bra avsnitt. Jag har vuxit fast i golvet och jag har mig bara. Oh my god. Snyggt slow. Jolene, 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 Jolene. Är han dubbeldöd nu då? Shit! Ja, men kolla här nere, vi ska ta och kolla lite närmare bara liksom. Jag menar, visst, de är livrädda just nu, för här kommer ett jävla, du vet, American Airlines. De tänker, fuck, det är 9-11 igen, men det är inte det som är tanken, vi ska bara kolla lite va? Tja! Sparka ner Petra i snön och snömula skiten ur henne. Det förtjänar hon en lördag som denna. Snömula skiten. Fan, jag kommer ihåg det här i skolan alltså. Folk sprang in i alltså korridoren och drog ut den i snön och så blev han nermulad. Nej! Jag också uppställa. Vad fan gör de? Ja, det är något slags... Alltså kolla! Min dräkt känner jag mest. Han ser ut som ett litet mumintroll. Åh, så han har ju positionen. Han vill bara hantera det på rätt sätt nu. Han vill bara hantera det på rätt sätt. Han är inte... Nej, nej, nej. Han får det, han får downen. Åh, han bränner det på Mr. Hunky Beef. Det här är får han chansen att avsluta det här nu? Det här är fucking hans game. Den HL ligger så bra. Jag plockar upp den. Fucking damn.